Salam Dawood. Hur känns det? Trött. Jag kan sova. Vikten ligger? Jag har säkert gått upp, men när man inte sover rätt så svunnar kroppen upp. Den låg på 81,5 igår. Det är så vi jobbar. Så nu har kommit samma i alla fall. Eller tungt bagage. Vi på Arlanda Express tackar för att du valde att åka med oss och önskar dig en fortsatt trevlig resa. The next station, Arlanda North. Terminal 5 is our final stop. Please use our lifts if you have a large amount of baggage. We want to thank you for choosing to travel with Arlanda Express. Assalamu alaikum, ya Mr. Goosh. Rise and rise until lamb became lion. Ja, men hallå. Ja, men hallå, Shrek. Var är Shrek någonstans? Jag vill veta. Vet tittarna vem Shrek är? Ja, men hallå, gubben. Du är dum i huvudet, man. Han berättar om att några gånger när jag har fått riktigt spel på det här. Det när han har så fint alltså, jag vet inte vad jag gör med den här livet. Jag kläm dig. Nej, jag klämmer dig, man. Lyssna, jag svär. De låste in oss i en arena i Iran. Tänk dig vara inlåst, man. Vi var inlåsta. Nej, fan, ja. Lyssna, vi var inlåsta. Fängelse. Vi kunde inte göra, vi ville ha vatten, mat, det fanns inte. André Babel fanns. Några av hans släktingar, de köpte mat och smugglade in och det såhär i fönstret. Man, vi var där en hel dag. Boris, jag fick panik. Det här är den ganska svarta. Från disken. Jag svär, det var fullt på en sån. Det var när vi kom in, det var knäppt oss. Vad fan är det? Fyra gillar att ta ut den. Det är inte så att de har börjat släppa nu. Men på den tiden så var det typ 5 per år liksom. Ja, det har varit i början, man. Vi har faktiskt inte en enda. Vi kom bara så här. Alla bara kollade. Jag bara... I'm an alien. I'm an alien. Legal alien. Jag bara, det är bäst vi går. Jag bara, fan, du drömmer mig. Du drömmer mig. Jag bara, ja, det är bäst vi går här i tvåan. Ja, ta det lugnt. Man ska inte vara ljud där. Se på dem här med lite snabbt. Ja. Så vi jobbar. Kan vi bara? Mina bara. Ja, men hallå. Ja, hur känns det? Känner du laddad? Yes. Urlakad. Varför bakar man in folk så där i handdukar? Varför lägger de in dem i handdukar så där? Svettas ut, torka ut all svett. Svettas sen ner och torka av igen. Men inte det... Håller man och fortsätter svettas som du var med också. Vad är det för intervaller man ska köra då? 5 minuter. 5 minuter in, 5 minuter ut. Yeah, man. Gotta be true.
Payback's a bitch, motherfucker, believe me. Agim, kolla där. 5 minuter. Du ska köra lite bak. Time. Går det, Annie? Du ska se helvete vad det sitter där, för du sätter som en kuk. Sätt dig där. Upp med fötterna. Vi kommer här så att det är en riktig fötter. Sätt och kryp ihop det. Så. Varför är det polis? Jag har nog 40 kvar. Ja, alla kära tittare, fick jag besked nu av Marco, Davids matchmaker, att ryssen hoppade av. Han stod i lobby och hoppade runt omkring och spelade mangas. Men nu när vi kom till kritan, då hoppade han av. Nu har man fixat en ny motståndare, ska flyga hit honom från Belgien, så vi får se vad som händer. Återkommer med nyheter.